Många svenskar som har samlats här idag på Ikea för att fira midsommar tillsammans. Vi är ungefär 20 personer som tycker det är viktigt att fira den här stora dagen, även om vi bor utomlands. Vi har tagit med oss alla våra barn och nu ska vi dansa runt midsommarstången här på Ikea, som har ordnat en fin stång och musik som vi ska dansa till. Och så ska vi sjunga lite själva också. Och då får vi lite midsommarkänsla vi också.